Okej, mina damer och herrar. Detta var minsann inte lätt, men på något vis har jag lyckats få bild från den längsta resan till min inspelningsenhet, och det, jag vet inte hur jag bar mig åt, men i alla fall, yes. Den längsta resan. All of you who maybe speak English and didn't really catch any of that, well, when I asked for input on how to do this in a previous video, no one said anything. So, well, for this video I'll try to put some subtitles in, and yeah, otherwise this will be completely in Swedish. If you don't speak Swedish or understand Swedish at all, yeah, you're SOL. Så, vad det här handlar om är alltså att det är ett gammalt äventyrsspel. Och den här utgåvan som jag köpte på CD-ON, det går också att få tag på goodoldgames.com. Den har bara svenska röster och svenskt tal. Svensk text menar jag. Ska vi se. Det där kan man se en bild på. Ja, det är så medverkan om man skulle vilja se det. Men jag ska bara visa spelinställningarna här. Ja. Oj, och nu ser jag att tidsräknaren är lite lustig också. Jag hoppas att det går bra. Här är de alternativ som finns. Rekommenderas för snabba maskiner. Skärmupplösningen från den här tiden var vanligtvis 640x480. Det kan ni ju fundera på hur snabba maskinerna var då. Det är alltså som sagt ett gammalt äventyrsspel. Och texten är väl inte riktigt sådär helt 100, men så som jag ser det härifrån så ser det ut som det skulle kunna vara läsligt ändå på YouTube, så jag kommer nog förmodligen inte bemöda mig om att få till särskilda undertexter, textremsor och så vidare. Jag hade hoppats kunna liksom ställa in ljudet på mikrofon och spelinnehåll, men det ser inte ut att vara så mycket som händer här innan man trycker på ny resa. Men jag vill bara att ni ska titta på det här. Så titta på alltså själva stilen, hur man har lagt upp den här huvudmenyn med böcker och små teckningar. Det kommer vara relevant lite senare i Dreamfall och Dreamfall Chapters. Dreamfall kommer jag spela igenom. Dreamfall Chapters kommer jag inte spela igenom, för det är en annan YouTube-människa, Yogscast Hanna, som enligt mig har gjort en väldigt bra Let's Play av det spelet. Så jag kommer helt enkelt lägga in en länk till den Let's Playen när så blir aktuellt. Så ja, peka-klicka är ju där såklart, som de som känner till spelet väl vet. Jag tror att man generellt sett inte kan dö, men att det i åtminstone det här spelet finns vissa speciella undantag som vi kommer till sen. Men som sagt, den dagen, den sorgen. Ja, just det. De som utvecklade det här spelet
är en norsk grupp, norska utvecklare. Så det här är skandinavisk talang i verket. Sen vill jag nog också säga det att stilen på det här spelet skiljer sig ganska mycket faktiskt från mer humoristiska äventyrsspel. Visst, alltså, Kråkan är ju en vandrande sketchfabrik. Men alltså om man ser till själva stämningen i spelet, så är det här snarare det påminner mer om Svarta tornet i jämförelse med till exempel LucasArts äventyrsspel, om man jämför dem med Discworld till exempel, Pratchetts stora fantasy-serie. Så det här kommer vara ett väldigt allvarsamt spel. I alla fall Dreamfall och Dreamfall Chapters. Den extra resan är kanske inte fullt så allvarsamt, men alltså ni förstår kanske lite mer när vi kommer igång. Men jag behöver vatten nu, tycker jag. Så hej. Jag uppskattar det här spelet för vad det är. Med dagens mått mätt är det rent ut sagt fult som stryk. Men på den tiden så stod man ju där och höll i, ska jag köpa det här spelet? Eller ska jag köpa Myst? Eller Riven? Eller vad det nu var som fanns i affären då. Så, bara så att ni vet i vilken dignitet, vilken division det här spelar, trots att det kommer från lilla så kallade Skandinavien. Så nu tycker jag helt enkelt att vi rullar igång spelet. Så nu kör vi.